Fiske för alla slås ihop med Fiskejournalen vid årsskiftet. Fiske för alla som förvärvades av Aller Media 13 maj i år går ihop med Fiskejournalen. Fiskejournalens nuvarande chefredaktör Martin Falklind fortsätter i sin roll och den sammanslagna tidningen kommer att heta Fiskejournalen. Läs mer på fiskenyheter.se. Fiskenyheter och Nytt Fiske kommer tillsammans att finnas med på Sportfiskemässan i Kista 21–23 mars. Film, intervjuer, reportage kan redan nu utlovas. Vi syns på Sportfiskemässan! På besök hos Savage Gear passade Robo på att fiska abborre och tillsammans landades 212 abborrar varav hela 19 stycken över kilot. Läs mer på nyttfiske.se. Nordnaturs Fröja-Gurviksdal satsar och anställer svensken Fredrik Johannesson som ny kampvärd. Detta är en del i kampens strävan att öka servicen och tillgängligheten för deras havsfiskegäster. Mer om detta hittar du på fiskenyheter.se. Kommande helg går Predator Show av Stapeln i Karlstad. Besök mässan och träffa landets vassaste predatorjägare. Läs mer om detta på predatorshow.se. I veckan som var godkände Sportfiskarnas storfiskregistrering hela sex nya svenska rekord. Däribland den största i storfiskeregistrets historia, en helleflundra på hela 111 kilo. Läs mer på sportfiskarna.se. Denna vecka visar Johan Kimming hur man enkelt bygger ett portabelt ekolod. Läs mer på NyttFiske eller på fiskenyheter.se